Vi tycker det var en fantastisk tjänst att erbjuda våra kunder. Vi känner till Friträdet sedan tidigare och tycker att det är ett bra komplement till vår butik. Vi ser en jättevinning där våra kunder har möjlighet att gratis låna släp istället för att ha ett eget släp hemma eller hyra mot en betalning. Så det är en fördelningsekonomi som jag tror kommer mer och mer i samhället. Vi har haft 100% uthyrning från dag ett egentligen på de här släpen utan någon direkt marknadsföring. Så jag är jättepositiv och framförallt är kunderna nöjda.